välkomna till EFN Direkt. Uppgången i Volvo Cars har mattats av. Aktien handlas nu i sidled. Bolaget redovisar ju ett rörelseresultat på 1,6 miljarder kronor för första kvartalet och rörelsemarginalen den kom in på 2,2% mot väntade 1,2%. I rapporten så upprepar biltillverkaren sina mål för helåret 2026. Man strävar efter att återgå till en volymtillväxt på årsbasis och att öka kassaflödesgenereringen med ett fritt kassaflöde för helåret som är klart bättre än det som då uppnåddes 2025. Vi kommer alldeles strax att få en intervju med bolagets vd Håkan Samuelsson och det är ju många som har kommenterat den här rapporten där vi ser till exempel att SEB tycker att utsikterna om då helårstillväxt och kassaflödet är bättre än vad som låg i konsensus. City menade då att samtidigt som att Volvo Cars första kvartal i stort sett ligger i linje då med vad man hade förväntat sig gällande marginalerna så tror man att aktien skulle då underprestera till följd av att utfallet för det fria kassaflödet och utsikterna för andra kvartalet. Så det är lite mixad bild här hur man ska tolka den här rapporten och det som då står klart är att aktien nu har backat och aktien är faktiskt ner 2% mot att ha varit upp initialt i den inledande handeln för en knapp timme sedan. Det här då samtidigt som Stockholmsbörsen backar ungefär 0,5%. Så humöret i Volvo Cars aktie har surnat till ordentligt. Samtidigt så ser vi då av alla de bolag som har rapporterat idag att det är ett rapportrally framför allt i Apotea som lyfter över 15%. MTG stiger tvåsiffrigt, det gör även BICO och i motsatt vågskål så ser vi att Hexatronic tappar över 13, närmare 14% på sin rapport. Även Storskogen är ner kraftigt, ner ungefär 10% och Research är ner 9%. Vi ser AstraZeneca backa 1%. Det var ju en rapport som inte överraskade utan det var en stabil rapport från läkemedelsbolaget. Där behåller man sin guidning och behöll sin guidning gjorde man alltså även i Volvo Cars där man då redovisade ett rörelseresultat på 1,6 miljarder kronor för första kvartalet. Förväntningarna de kanske var lågt ställda. Där väntade man sig ett rörelseresultat på 900 miljoner kronor och vi kan se här lite hur Stockholmsbörsen går just nu. Om vi då tittar på några av de bolag som har rapporterat under morgonen så ser vi att Swedbank och SEB båda är ner en dryg procent. Volvo Cars som jag nämnde också ner. Traton stiger ungefär 1,5%. NCC där så var förlusten lite större än vad analytiker hade räknat med och vi ser att den aktien backar över 3%. På temat bil då, Bilia är svagt upp och så ser vi Hexatronic tappa 14%. Encon där stiger aktien över 7% på den rapporten. Apotea som jag nämnde upp över 15% och så ser vi också finska Kone stiga 1%. Där är ju nu deras nu är det också klart att Kone kommer att köpa TK Elevator, något som det har ryktats om ett tag. Så det är mycket som händer och det är ju Håkan Samuelsson som vi väntar på. Den här sändningens huvudperson får man väl ändå säga, Volvo Cars vd som precis har pratat med marknaden och som nu ska prata med oss. Tryck på försäljningen så volymen har gått ner 11% ungefär och intäkterna också. Men vi har legat kvar på en samma lönsamhetsnivå som förra året, 2,2%.
som man tittar på konkurrenter inte är så dåligt som det låter i dagsläget, och att vi ligger på den nivån och kunna ligga kvar trots 11% minus, det är tack vare att vi har jobbat väldigt mycket med det vi kan påverka. Kostnader, både indirekta kostnader, personalkostnader, köpta tjänster, men även material i våra bilar har vi lyckats få ner. Förra året drog vi ner det ungefär med 8 miljarder, och då satte vi upp ett program på 5 miljarder ytterligare det här året, och av det så har vi gjort en stor del redan i kvartal 1, så det har hjälpt oss. Det är ju fortsatt oroligt i Mellanöstern, inte minst en energikris som ligger där och bubblar. Hur mycket påverkas ni och vad ser du framför dig där de närmsta månaderna? Nej, det sätter ju press på hela ekonomin, så det är väldigt svårt att avgöra exakt hur mycket. Men alltså en del av de här minus 11% kommer ju definitivt från den. Och framförallt då oljepriserna som ofta naturligtvis lägger en hämsko på hela ekonomiska utvecklingen. Men den har ju också då faktiskt en ny effekt. Normalt sett så säger man ju att högre bränslepriser är inte bra för bilbranschen. Men säljer man elbilar så plötsligt så har man ju ett nytt mönster. Och vi ser ju i Europa nu plus 24% på elbilar, och den kraftiga ökningen kanske också kommer, tror jag, en del från att det nu är betydligt billigare att köra en elbil än att köra en bensinbil. Har ni sett sådana effekter redan då? Ja, det tycker jag. Jag vet ju inte exakt hur mycket av den 24% ökning är det, men jag tror definitivt det har bidragit. Och jag hör ju det så här också från många kunder att nu är det nog dags att titta på en elbil. Det är faktiskt bra mycket billigare och ganska enkelt att ladda över natten hemma i sitt garage så man slipper åka iväg och tanka. Så det är faktiskt en fördel som man nu tror jag blivit påmind om på grund av den här krisen. Ni säger i samband med rapporten att det väntar er fortsatt viss motvind. Kan du precisera det lite, vad ni mer ser framför er för hinder? Liksom? Ja, det är väl då fortfarande tariffer lär ju bestå, men även då konflikter i Mellanöstern ser man ju inget så där snabbt slut på. Så det kommer ju belasta hela ekonomin, och med bilförsäljningen följer egentligen BNP-utvecklingen till stor del. Så det är negativt, men då gäller det bara att säga okej, då får vi fokusera på det vi kan påverka, fortsatt kostnadskontroll. Och också att få ut de elbilar som behövs för att komma tillbaks till tillväxt. För det är så vi vill växa. Inte försöka ta marknadsandel i ett krympande segment av bensinbilar, utan vara med i det nya segmentet. Det är betydligt lönsammare och smartare. Ni har ju Europa som den största och viktigaste marknaden, men de här två andra då, USA och Kina, ser det ju tuffare ut. Om vi börjar med USA där det har ändrats ganska mycket kring incitamenten och konsumentförtroende och så. Hur tufft är det där? Värre än ni hade förväntat er? Ja, det tror jag man måste säga. Så vi var ju väldigt starka med elektriska bilar, inte helt elektriska bara, utan väldigt många så här plug-in hybrider som också kunde få en fördel med de här $7 500. Så det var en stor fördel för kunder att köpa en sån bil. Och där tappar vi en hel del i volym, och nu måste vi då sälja vanliga mild hybrid som vi kallar dem, i princip bensinbilar. Och det är ju en omställning, och nu får vi göra det och sen komma igen lite på sikt med plug-in hybriderna, för jag tror ändå den här fördelen till exempel med lägre kostnader, den ser man ju även i USA. Så jag tror även om en subvention försvinner, då sjunker efterfrågan väldigt snabbt, men efter några månader, något halvår, så kommer den ändå komma tillbaks, och vi får ju bara anpassa oss till det och nu prioritera kanske att sälja våra elbilar i Europa tills vidare, där det finns då ett stor efterfrågan. Så jag tror att styra över de elbilarna från USA till Europa är väl ett enkelt svar på den frågan. Och om vi övergår till Kina då, de hade ju nyligen en ganska stor bilmässa i Peking med massvis av inhemska elbilar också, som ju måste vara en svår konkurrenssituation för det där. Hur ser du på det och deras vilja att köpa en svensk bil kanske snarare än en rent inhemsk? Nej, det sätter ju press på hela den västliga bilindustrin. Alltså tiden där man kan framgångsrikt sälja en
Europa-utvecklad bil och att man bara monterar den i Kina, det är förbi. Nu måste det vara mer lokal. Du måste utveckla bilarna, speciellt mjukvara, avancerade autopiloter och smart cockpit som kineserna säger. Det är väldigt svårt för oss att göra i Europa. Det måste utvecklas lokalt. Så bilarna kommer att bli annorlunda, mer kinesiska. Kina för Kina-bilar som vi kallar dem. Och där har ju vi då en stor fördel att den typen av mjukvaran som vi behöver för att få bilarna riktigt anpassade, det kan ju vi få väldigt enkelt och kostnadseffektivt från våra partners eller våra huvudägare, Geely-gruppen. Och avslutningsvis då, om vi tänker på det omvända då, att de kinesiska tillverkarna också vill ta sig ut i världen, Europa inte minst. Hur ser du på den konkurrenssituationen? Ja, det får man nog räkna med. Så man kommer ihåg om man skruvar tillbaka tiden när Toyota och Honda och kom in här i Europa, så satte ju de en enorm press på de lokala tillverkarna. Och det vi kommer att se nu från kineserna är nog ett snäpp högre. Så jag tror för att räkna med en betydligt ökad konkurrens i bilbranschen på grund av att det kommer in en ny aktör och vill ta för sig på marknaden. Och det är säkert väldigt bra för kunderna, men väldigt obehagligt för konkurrenter som får då betydligt tuffare tider. Vår fördel är ju att vi har ju faktiskt, det ser inte då kineserna kanske i samma utsträckning som konkurrenter, utan de är också partners som kan ju faktiskt hjälpa oss att få ner kostnaderna. Vi kan använda samma komponenter i våra bilar här i Europa. Men om vi kan använda deras mjukvara i Kina, men här kan vi använda hårdvarukomponenter, inga problem. Mjukvaran är ju nödvändigt att göra absolut västlig så att säga av lagkrav. Men ta bromsar, dörrlås, kompressorer, alla möjliga prylar i en bil går det att köpa mycket billigare från Kina. Och speciellt som man köper dem i större volymer, så man har samma som kanske våra kollegor har i gruppen. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.